start om 30 sekunder. Och då har vi 15 sekunder kvar till start. 15 sekunder. Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i lopp ett. Nummer två, Vilde Viking, är kvickast den första biten. Nummer fem, Järnsaxa på utsidan i tredje spår sedan. Nummer sju, Raun Kiro. Galopp är för nummer tre, Lita. Fram som fjärde nummer åtta, Hamjacken. Har bakom sig sedan på inne nummer ett, Saga Kiro. Nummer två, Vilde Viking, och Jens Nilsson är det som leder. Före nummer fem, Järnsaxa, Per Gustafsson. Galopperar längre ner, gör nummer ett, Saga Kiro. Galopp för ett. Åtta, Hamjacken är på tredje plats. Först i andra, nummer sju, Raun Kiro. Sedan på innerspår, fyra, Sonja Kiro. Lucka sen till nummer 6, Orion Kiro. Diskvalificerad 1, Saga Kiro, Susanne H. 500 meter efter 29,5. Nummer 2, Vild Viking, är det som leder. Närmast för nummer 5, Järnsaxa. Alltjämt på tredje nummer 8, Hamjacken. Som fyra nummer 4, Sonja Kiro. Med sedan som femte nummer 7, Raun Kiro. Där finns nummer 6, Orion Kiro. Längre ner provar nummer 6, Orion Kiro, i andra spår att förbättra sin position. Det är Jens Nilsson som leder med nummer 2, Vild Viking. Upp för passering 1000 meter efter 31,5. Nummer 5, Järnsaxa, följer sedan i rygg. Trea på innen alltjämt, nummer 8, Hamjacken. Fyra på innen, nummer 4, Sonja Kiro. Först i andra spår, nummer 6, Orion Kiro. 7, Raun Kiro, avslutar sedan på innen. Jerker Bjurman, tränaren som alltså har halva startfältet här i det inledande loppet. Men det är två, Vild Viking, som leder. Ut på den sista bortre långsidan. Med där bakom i rygg, nummer 5, Järnsaxa tillsammans med Per Gustafsson. Nummer 6, Orion Kiro, är allt jämnt som första i andra spår. Andra utvändigt, nummer 4, Sonja Kiro. Åtta, Hamjacken, följer sedan på innen. Där finns också 7, Raun Kiro. När de kommer här med 500 meter kvar till mål. Nummer 2, Vild Viking, är det som leder. Nu attackerar i tredje spår nummer 4, Sonja Kiro. Nummer 5, Järnsaxa, finns i rygg. Gott gåendes nu i andra spår nummer 4, Sonja Kiro, som närmar sig 2, Vild Viking. Här kommer också nummer 7, Raun Kiro. 5, Järnsaxa, söker efter lucka mellan hästar. Det är nummer 4, Sonja Kiro, som har ett övertag i andra spår in på upploppet. Jagas av nummer 7, Raun Kiro. 4, Sonja Kiro, är det som ledare före nummer 2, Vild Viking, som försöker att streta emot. Men det går inte. 4, Sonja Kiro, leder före nummer 7, Raun Kiro, som närmar sig på utsidan. Och gör det med bravur, tar sig förbi. 7, Raun Kiro, Jami Mikkonen.
Ja, då är det klart vem dagens första vinnare blev. Och det blev nummer 7, Round Kiro med Jami Mikkonen, som också tränade Jens Burma. Som sagt, Jerker Bjurman då, tränare. Jami Mikkonen körde sig seger. Är du överraskad eller inte, Jami? Ja, både och. Det var väl lite... Ja, Jerker sa att vi skulle köra bara snällt. Hästen hade ju bra meriter sen tidigare, kanske. Inte någon färsk toppform, men idag var han bra. Ja, men du körde ju ganska snällt också. Ja, jag försökte öppna lite men såg att vi får köra flera hundra meter och kommer nog inte förbi dem där. Så sen hamnade vi ju femte invändigt ändå, så att det var lite långt fram, men... vi hann dit. När kände du ungefär att ni skulle kunna rå på Sonja Kiro, som nästan såg klar ut som vinnare i sista kurvan? Ja, 20-30 kvar bara. Så sent alltså? Ja. Hur ser din vardag ut nu för tiden? Ja, det är hopslageri och sen jobbar jag 2 förmiddagar i veckan hos Christian Månsson, så jag får köra lite häst också. Och så trivs du i solskenet? Jajamän. Grattis! Tack ska du ha. Round Kiro vinner lopp 1.